Precis i en sån här hamnmiljö blev en 14-årig flicka mördad i Anna Janssons bok Drömmar ur snö. Flickan hette Cecilia Ståhl och var dotter till prästen Johannes Ståhl. Sent en kväll i juni hade Johannes just stängt kyrkporten när han fick syn på en man som stod utanför porten och bad om hjälp. Han hette Malaki al-Hakim och kom från Egypten. Tre gånger hade han fått avslag på sin asylansökan och nu var Johannes hans sista hopp. Johannes tog honom med hem och lät honom bo i sin källare. Cecilia brukade ofta gå ner och prata med honom och snart var hon förälskad. En dag var Malaki försvunnen och Cecilia blev väldigt ledsen. Desto gladare blev hon när hon loggade in på sin dator en kväll och det kom ett mejl från Your Love. Det måste vara Malaki. Träffa mig nere vid Amandas pappas kiosk ikväll klockan 10, skrev han. Ivrig skyndade sig Cecilia ner till sin pappa och ber att få gå på skolans filmkväll. Och så snart filmkvällen var slut ger hon sig iväg ner till kiosken för att träffa Malaki. Sent på kvällen kommer Cecilia ner till kiosken. Hon tar ett raskt kliv upp på trappan, bankar ivrigt på dörren. Sakta glider dörren upp. Någon kommer mot henne och smeker henne över kinden. Cecilia ser inte personens ansikte. Istället känner hon en främmande doft av vått ylle och kaffe. Det här är inte Malakis doft. Plötsligt skruffar någon till henne, tränger sig förbi, smäller igen dörren från utsidan. Någonting är fruktansvärt fel. Nästa dag är kriminalkommissarie Maria Wern på väg hem med tåget. Plötsligt gör tåget en kraftig inbromsning. Och när Maria Wern kommer ut på perrongen möter hon en chockad lokförare. På marken bredvid rälsen ligger en livlös flicka. Och senare ska det visa sig att det är den mördade Cecilia Ståhl. Klasskamraterna blir förstås väldigt chockade. Och inte minst Amanda, Cecilias bästa kompis. En kväll när hon just har loggat in på Lunarstorm finns det en ny användare. Your Love. Amanda, skriver han. Jag har sett ditt foto. Du är en väldigt vacker ung kvinna. Och jag tror du skulle passa bra som modell till vår nya sminkserie. Kan du komma till Hamnmagasinet ikväll klockan 8? Vår fotograf skulle vilja ta en serie bilder på dig.